Upp och rundar i Barfältsböj upp i alternativet. Kommer ner med bibehållen ledning utan några större bekymmer. Ja, det gjorde han snyggare än Mike Christian. Det gjorde han definitivt. Det har samtidigt som kört den här festivalen gjort faktiskt. Ensam om man rundar på rundningar så har vi en ordentlig rumpa då för Gustav Granna. Samtidigt som man som vinner hit utan gör det för läcker och mål på andra platsen. Petter Karlsson på en tredje plats. Så kommer vi få Jens Brantes rum med mållinjen som fyra i detta hitet.